Idag är det dags. Jag ska färga och klippa Sebbes hår. Igår så köpte vi den här så att jag kan fixa hans hår lite bättre. Så här har ni Sebbes hår innan. Det är väldigt väldigt konstigt för sig just nu, för det har växt ut väldigt mycket sedan jag klippte det senast. Det var rätt länge sedan. Ja, det har växt jättemycket. Så ser ni färgen också. Är du nervös? För klippningen. Färgen blir nog okej. Jag har en tutorial här på datorn som jag ska följa. Känns det säkert? Ja, det är väl mer säkert om du följer tutorialen, tänker jag, än om du inte har gjort det. Ska vi göra ett safe? Men han hade 10 mm. Gör det då? Så jag tar lite mer. De vita var millimeter va? Ja, alltså de som är längre. Där finns alltså inte 10 mm. Vad är det då? Det är 16 till 20. Men va? Ja, men då får du byta sådana. Nej, för att det ska vara den. Väl. Vad är den till? Det står vi på. 3 till 15. Ja, där är ju 10. Det här är ju 16 till 20. Men det går inte att ställa in. Alltså här. Går du inte att ställa in. Du tror inte den uppdateras någonting efter att du byter den? Om du testar. Eller den är fortfarande... Vad är den andra? Vad står på den andra? Den kanske också är centimeter. Man kanske skulle läsa instruktionerna. Det börjar bra för oss. Ja, men hur många papper som är att vilken är vilken? Ja, men alltså, herregud. Det står på grekiska. Ja, en annan står svenska på. Då kör vi. Ja. Ah! Är du nervös? Ja. Nej. Jo. Det går jättebra. Så. Åh, jävlar! Ja, det är jättekort. Det är en centimeter, va? Jag har aldrig sett dig så kort hår. Jag har nog aldrig haft så kort hår. Oj, vad ljus ditt hår är här under. Det är typ vitt. Va? Då är vi färdiga med det steget. Ja. Känn. Åh, oh, fy fan, vad kort! Ja! Nu ska jag ha en rak linje här bara. Men sitt still, människa. Men det kliar i näsan. Okej, då har vi en straight line. Vad blir det i millimeter? 0,5, det är 5. Sebastian Egons. Okej, då har vi gjort det steget. Mm. Nästa var 3 mm. 3 mm? 0,3 då. Vad blir det? 0,3 cm. Men vad blir det på den då? Ja, 3. Men det hade jag ju... Ja, jag tror du har förväxlat centimeter och millimeter nu, Tova. Jag fattar inte riktigt. Nej, inte riktigt jag heller. Jag tror bara det är för att den här går inte lika långt ner i millimeter som han har. Nej, det gör nog inte. Nej. Okej, men då får jag improvisera lite, men det funkar ju. Så om 3 jag då skulle ju vara... den. Så ja. Det är ju lägsta. Men den hade jag först, sen hade jag den på 5, så om jag tar den på 8 nu typ. Ja. Så blir den nog bra. Ökar den sen när du gör så? Nej, det kanske inte. Den är samma hela tiden, Tova. Upsi! Oh my god, Sebastian! Men det ser lite dumt ut. Nej. Nej, vad spelar det för roll? Det behöver inte vara exakt likadant. Du får winga lite. 30 flyttlådor får vi. Det ska nog räcka gott och väl. Ja, men jag tror det. Jag ser lite ojämnt ut framåt. Försöker. Jag försöker fixa till. Nej, första gången vi gör det här, men det kan ju inte bli perfekt. Tänker jag. Eller jag, kanske det är du som gör det så. Jag kan futta och visa dig så kan du ta på. Ja. Här är dina glasar. Fy fan vad kort det är. Spännande. Vad mysigt det är när det är så här kort. Det är jättemysigt att klappa. Ja. Det är lättare att säga vad som behöver ha en svart hår. Ja. Du har fan vitt hår här. Men har du gått för långt upp jämfört med honom? Nej. Nej. Det är bara ditt hår så himla långt här så det ser konstigt ut. Nu jävlar ska vi göra lines på dig. Nu ska jag linea upp dig. Ser det crisp ut? Mm. Hallå. Så här ser det ut. Än så länge här bak. Väldigt, väldigt kort. Jag har aldrig sett Sebbe i så här kort hår. Okej, då ska vi se vad nästa steg är. Vad nästa sidorna eller? Lines, jag tror det var sidorna så här. Ska vi ta hår var bakåt då eller? Mm. Okej, då ska vi debulka håret. Jag älskar bulka. Ditt huvud är mycket mer avlångt än han. Vad innebär det? Jag vet inte. Det blir mycket lättare att tvätta hår med. Okej, men... Ah! Oj, han sa sig lite bättre än mig. Jag har några års mer övning än dig också. Att inte dra i folks hår. Nej, får vi se om det här är någonting för mig nu då? Jag hoppas att jag inte ska passa i det.
Ja, men jag tror det kommer bli snyggt på det. Ja. Man kan ändå så se lite nu att det börjar... Jag förnår väl inte kommit rätt långt, tänker jag. Jag tänker inte det värsta gjort nu. Alltså, förutom sidorna. Typ nu är det bara lite så småpill och sånt att hålla på med. Och det tar ju mest tid också, men alltså, det är inte det värsta jag gör, liksom, där bak. Jag tänker det är det som kan fucka upp totalt. Alltså, du menar med trimmon? Ja. Men sen så är det sidorna att du ska trimma med, va? Alltså, jag tror nog det var lättare att trimma än att klippa, faktiskt. Var det? Ja. Aj! Oj, förlåt. Men alltså jag förstår inte varför du ska dra loss hela min hårbotten. Du har fuckat upp benen. Jo, jag har fuckat upp. Jag har inte dragit håret. Att... Nej, jag har inte dragit håret. Jo, då. Men det lägger sig i ansiktet, det är jobbigt. Oh, vi borde sätta på ljud på min telefon så att inte missa när han är i gränsen. Jag har ingen aning om hur det ser ut ens. Jag har bara klipp. Vad tycker ni i vloggen så här långt? Ni får kommentera där nere. Oh, jävligt. Ja. Och vi har frågor och svar på sen. Jag tänkte vi kan göra det sen när vi färgar håret. Ja, jag har frågor med. Ja, från Instagram. Ja, några roliga frågor. Ja. Typ så här, hur ska vi uppnå fred i världen? Eller... Ja, det är roliga frågor. Ja, sånt som får man tänka. Ja, exklusivhår. Ja. Är du fram och trimmer igen? Spännande. Vi får bara göra samma på andra sidan. Ja, exakt likadant. Mm. Let's go. Let's go, boys. Mm. Det här känns inte lika stadigt som innan. Stadigt? Ja. Okej, jag vet inte, det gjorde inte. Lite öra i vägen. Jag vet inte, jag kan inte plocka bort det så länge. Oh my god, var det håret? Oh my god. Det ska säga. What the fuck? Oh my god, mina lockar. Oh, sluta kamma mitt öra. Det gör jätteont. Men alltså, det är så jävla tönt, vet du det? Take the sideburn away. Nu kittlas örat. Vibrera hela vägen in till trumhinnan. Hej, låt bli håret. Låt bli håret. Sitt still. Ser bra ut? Ja, ganska. Holy shit! Pilla inte för mycket för du tar ner håret där upp. Ja. Oh my god, nu är jag nervös. Nu ska jag snart se skiten. Okej, nu fattar jag hur den här funkar. Ja? Ja, det tog bara lite tid. Ja, det är ju förväntat. Nu känner du bara att du tycker det är mysigt. Men det är jättemysigt. Ja, precis. Jag visste det. Det blir lite kortare än hans hår, men... Det är någon förvånad? Jag sa det här till henne igår liksom. Men nej, idag. Nej, igår när vi körde bil. Sa jag bara. Den funkar ju. Bara, okej, okay, men så här. Hellre lite för långt, för det går att fixa till. För alltid när hon fick mig så klipper hon alltid mycket mer än vad hon ska. Ja, men då kanske man ska förvänta sig att det händer igen. Eller skulle kunna utvecklas. Oh my god, du ser ut som en annan person. Gör det? Ja. Alltså, ser jag helt... Ser det fjärvigt ut? Nej, det tycker jag inte. Det är så fint ut, men det ser inte ut som dig. Nej. Oj, oh, han är nu. Sebastian? Vi har haft en liten paus. Ja, fick en massa flyttlådor av min kollega nu. Ja. För de har också precis flyttat. Så nu har vi jättemycket mer här. Ja, 30 stycken tror de cirkus. Så stort tack. Mm. Oj, ditt hår har redan torkat. Ja, det blev ju så varmt ute då. Kanske jag drömmer. Ja, kan jag tänka mig. Nu så, egentligen det enda vi har kvar nu är att klippa så här toppen. Och typ fixa till lite här bak så att det är lite finare övergång. Oh my god, vad det rinner. Varför ska det vara så här blött? Oh my god, alltså det rinner vatten ner på hela ansiktet. Men, klaga. Ja, det gör jag väl, eller? Sitt still! Det är svårt när du bombarderar mig med hår. Nu gör vi lite lager i håret. Mm, layers. Layers. Hon har inte varit så tjejerna, ja. Ser man? Ja, hon har inte i sängen med oss. Måste. Jo. Gjorde hon det? Hon låg nära vid mina fötter. Mm. Snart fyller du och jag. Hur känns det? Det känns som att den är 27. Blir det 27 då? Ja. 4 år på 80-30 sen, vad känns det? Det känns bra. Gör det? Ja. Jag längtar typ till såhär 40-50. Ja, ja. Då tänker jag att levet leker. Leker. Ja. Liket leker. Ja.
Vad gjorde du? Jag åt kammen. Mm. En sida kvar nu då. Så när vi klarar med steg ett. Den biten alla var oroliga för. Men Sebbe! Ja, men det... Får ju sitta still. Lägger sig med mitt öga. Det skiter jag i. Okej. Du bryr dig inte om mitt välmående, det har jag. Nej. Behöver vi torka? Hur funkar det med färgen? Ska det vara torrt då? Eller ska det vara blött? Ja. Så vi får torka den här då. Bara för honom lite. Ja. Oh my god, vad kort! Ja. Mm, ser det bra ut? Alltså, det ser lite hackigt ut. Ja, men klipp inte för mycket nu bara. Nej. Nej, då har jag klippt jättemycket. Blir det inte perfekt så är det inte hela världen. Det är första gången vi testar. Det blir nog inte bättre än så. Det lät så positivt. Yes! Ska vi fixa igen nu? Visa resultatet. Så här har vi framsidan. Front. Här. Front. Side. Sides. Går lite så här snyggt så. And then the back. And then we have the back. Så här blev det. Det är lite hackigt här bak som ni kan se. Men det här är första gången någonsin jag gör en sån här frisyr. Mm. Och gör en fade och grejer. Så man kan inte förvänta sig underverk. Sen här har vi mer sidan här. Nu ska vi färga. Nu kommer vi till det roliga. Färgningen. Yay. Det här var ju inte bekant. Jag trodde inte... Vadå? Jag trodde det var så mycket. Och då trodde du att jag skulle täcka hela mig? Ja, jag trodde du skulle få plats i påsen. Det blir nog bra. Selma, du borde inte vara nu. Det här kommer färg. Jag måste byta färja. Du vill inte bli vit. Nej, du är redan vit. Vad tycker ni om frisyren? Jag tyckte ändå att det blev rätt bra. Och det var ju ändå det som var det läskiga. Färgningen blir nog inte så. Det är bara om det passar mig. Det vet man inte. Jag har en blandskål. Jag har en Blonds Unlimited Creative Lightning Powder. Och sen så har jag en Blonds Limited Developer, 9%. 9% vad? Väteperoxid. Så det kommer nog lyfta ditt hår ganska snabbt. För ditt hår är ganska ljust. Och sen så har jag en sån här till målarna. En pensel? En liten, liten pensel. Och jag får ofta frågan var jag köpt så här frisörgrejer. Köpt? Ja, jag har köpt detta. Ja, jag tror du har sånt när du var på Marina eller? Det är snott de fick i tåget. Ja, jag har några grejer därifrån. Men dessa jag köpte online. Alltså om man så här söker på, typ jag, detta är Market Londa. Om man söker på det, det går att hitta på så här sketchy sidor. För man kan egentligen inte köpa frisörgrejer om man inte är frisör. Men kan man googla så kan man hitta. Vad fan, är det olagligt? Jag köpte det på typ någon tysk hemsida. Hur vet du hur mycket du ska ta? Lika mycket av båda. Fan vet du att det är lika mycket? Jag har väl ett ögonmål. Nej, alltså du har inte det. Vi har pratat om det här många gånger. Du... Nej, men vad gör du? Se till att öppna det istället. För det där ser helt skitfalt ut. Vadå, är det någon som har dött av att äta lite vätetexin? Ja, det tror jag faktiskt är. Typ så. Ja, jag vet fan om det här var lite mycket alltså. Det blir jättebra. Selma! Men hallå, vad gör du här inne? Det är okej. Okay. Det är okej, okay, men du ska inte vara här. Nej, alltså... Gå ut. Det här är lite farligt, Selma. Inte tappa blekning på dig. Nej, Selma, kan du gå ut? Gå ut härifrån. Nej, du kan inte klättra på mig nu. Nej, Selma. Nu drar hon av mina byxor. Oh my god. Är du nervös? Ja, oh my god, det går inte att ångra sig här heller. Ta flytta på Selma så hon är här inne. Du får stänga dörren. Nej, inte här. Okej, nu ska jag stänga dörren, Selma. Du öppnar inte där. Nej, men lås. Då börjar vi. Jag börjar med att lägga det på längderna först. Innan jag lägger det nära hårbotten. Nej, jag ångrar mig två! Det är min villain arc nu, jag känner det. Fast i och för sig, det här är min hår för en protagonist. Det är min hero arc nu, jag känner det. Oh my god, det här känns inte mysigt. Fy fan vad snickat det känns. Det här lär ändå gå ganska snabbt, för du har inte så mycket hår. Nej, jag har inget hår alls nu. Jag har aldrig sett dig så här kort hår. Aldrig någonsin. Jag vet inte om jag någonsin har haft så här. Alltså, inte på sidan i alla fall, eller bak. Nej. Jag tror aldrig jag har haft så här kort hår. Nej, för nu är det kortare än 3 cm. Det har jag aldrig haft. Ja. Men jag hade 3 cm en gång överallt. Även på könshåret. Men jag hade inget könshår. Okej, ska vi köra några frågor då? Ja. Hur känns det att flytta? Jag är jättetaggad. Jag tyckte lägenheten så fantastiskt fin ut. Den ligger ju ett bra område. Och så precis typ vid på skog liksom. Så att det är fantastiskt fint. Så jag tror det kommer bli jättebra. Tova är lite mer anti. Jag är inte anti, jag är bara orolig över att det ska vara dåligt.
Men jag vet inte, på vilket sätt skulle du tro att det kan vara dåligt? Jag vet inte, att det kanske är någonting som inte stämmer. Något som vi missade? Ja. Du tycker det känns för bra? Jag vet inte, jag är bara orolig. Jag har ju inte det, jag känner att nu vänder livet. Nu blir det bra. Eller det är bra nu, till och med, ska man säga. Fram tills du får se hur håret blir. Ja, det är väl det här som fuckar nu, det är nu du vänder. Nej, men så jag tror det blir suveränt faktiskt, nya lägenheten. Jag hoppas att ni kommer att se fram emot och få se, det blir många videor. Några stycken blir det. Ja, det blir många. Jag tänker en egentligen, men det blir nog mycket mer än det. Jag tror det blir två flyttvloggar. Två flyttvloggar och sen så när du ska styla så i de olika rummen där, va? Men det kanske inte blir en pär, utan kanske någon blir uppdelad i samma. Ja, vi får se hur det blir med det. Vi har ju bestämt oss för en soffa i alla fall, det vet ni också, va? Ja, tror jag. Har jag berättat. Ni var ju med när vi tittade, Söderhamn. Så det är ju bara frågan hur vi vill att modulen ska se ut. Och några fler roliga frågor, eller? Vad är Sebbe utbildad som? Trivs han bra med sitt yrkesval? Jag är informationslogistiker, heter det. Som då är inom informatik. Som är läraren om system och hur system jobbar med varandra. Så, ja. Så inom IT egentligen. Nu jobbar jag ju egentligen som... Jag... Du vet inte vad du jobbar. Men alltså, det är så svårt att förklara. Jag typ gör beställningar från IKEA för hur vi vill att våra system ska vara. Så utvecklingen till systemen och hur vi vill jobba framåt egentligen. Och så då att jag sitter inte och kodar, utan jag förklarar för någon liksom hur vi vill ha det. Då tillsammans då mellan IKEA, alltså våran samarbetspartner och de som handlar om systemet typ. Så jag sitter typ lite som spindel i nätet. Ja, jag tycker det är ett kul jobb. IKEA är en väldigt bra arbetsplats överlag. Jag trivs väldigt bra med team också faktiskt. Vi har riktigt kul tillsammans. Så det funkar riktigt bra. Så jag trivs bra. Så jag kan rekommendera IKEA som arbetsgivare. Det finns mycket möjligheter där med. Typ när jag började där så jobbade jag inte med det här, utan då typ hade jag hand om det operationella kring våra servicer egentligen. Och sen nu då så jobbar jag med systembiten. Vilket då är mer inline med vad jag har studerat. Ja, skulle du... Eller din utbildning finns. Min utbildning finns inte längre. De har gett om den till någonting annat. Som min utbildning var innan, så vet jag inte. Jag hade nog sagt att om du är intresserad av informatik och informationssystem, eller teknik, så hade jag nog hellre läst systemvetenskap. Och är du mer intresserad av typ business och processer i... Och processutveckling, så hade jag nog läst någon ekonomiutbildning. Alltså min utbildning passade mig väldigt bra. Men den var väldigt bred och det är ingen som vet vad det är. Och det är väldigt svårt kanske att veta vad man själv vill jobba med sen. Typ alla som jag pluggar med jobbar på med väldigt olika saker. På väldigt olika bolag och... Så, men jag tyckte trivdes med utbildningen. Förutom att den var i Ljungby. Det var inte roligaste. Inte en jättestor studentstad. Jag hade föredragit om den var i Växjö. Men nu finns den väl i Växjö, men den heter någonting annat och det är andra kurs. Ja, den är inte alls samma. Nej. Den är mer åt systemvetarhållet, tror jag. Okej. Okay. Och då känner jag att då kan du likväl läsa systemvetenskap. Ja, det känns som det är bättre arbetsmöjligheter. Ja, jag tror också det. Och ja, du läser typ samma saker liksom. Så. Bara att du också får lära dig programmering och... Tror jag. Eller det kanske inte är så mycket programmering, men det är mer åt det tekniska hållet liksom. Vi hade mycket så här, vi hade många ekonomilärare som liksom gick igenom hur man utvecklar business istället för system. Och det var kanske det jag var mer intresserad av. Och det är ju inte riktigt vad utbildningen handlar om så liksom. Så. Men sen också tror jag också, alltså det är... Så här, vad man pluggar kanske inte spelar så stor roll heller. Det, alltså du har ju ändå möjligheterna sen framåt och göra någonting annat. Hade jag fått gå tillbaka i tiden och välja något annat så hade jag läst ekonomi istället. Tror jag. Men det är bara för att jag känner mig väldigt intresserad av det också. Jag tror det är väldigt bra att man testar någon typ av IT. För jag tror det är nog många som det hade passat för som kanske inte ens öppnar upp sig för det. För att man bara tänker att det är jättenördigt och bara massa basement dwellers. Men det är det ju inte. Det är ett väldigt utvecklande jobb också liksom. Och man får möjlighet att lära sig väldigt mycket. Så det är kul. Har du rekommenderat ditt jobb till mig? Mitt nuvarande jobb? Ja. Nej, jag tror inte det hade passat det. Jag tror du behöver någonting som är lite mer... kreativt. Ja, det här ska bli så spännande. Så är det, va? Mm. Ska man vara fin får man lida på. Ja, så är det faktiskt. Har du haft sånt, vad heter det? Har du haft löss? Jag? Mm. Någon liten? Jag hade det flera gånger. Mm. Du vet det? Medlet? Lös med. Jag kommer inte ihåg. Det sved också, kommer jag ihåg. Det känns som det nu.
Jag tyckte bara det gjorde så jävligt när man behövde använda den luskammen. Och det kliar sönder i hårbotten. Och sen Rogge fick för sig en sån här jättebra idé. Han bara, om jag dammsugar hennes hår så kan jag nog få bort lösen. Så han dammsög mitt hår. Du är inte bara med håret då? Det blev bara jättemycket knutor i håret så att jag fick klippa av håret. Vilket djur skulle du beskriva Sebbe som och vice versa? Jag hade beskrivit dig som en sengångare, tror jag. Det där var ju inte positivt. Jo, men du sa väldigt lugn och... Vet du om att... Inte så snabb. Ja, okej. Okay. Inte så snabb. Lugn gör ingenting. Sover jag dagarna? Nej. Misstar grenar för min egen arm när jag dör. Visste de att det fanns jättestora sänggångar, alltså de var typ 3 meter höga. Ja. Man jagade ihjäl dem på typ 1700-talet eller vadå? Ja, jag vet. Coolt. Ja. Det är inte att man jagade ihjäl dem, man skulle prova för fan. Men de var coola. Okej, vad du skulle vara för djur? Det finns ett djur i det här hemmet som är Tova rakt upp i dagen. Siri är exakt som Tova. Och vi är ganska lika faktiskt. Så en katt skulle jag nog säga. Så här. När du väl är igång så gör du jättemycket på en gång. Och sen så sover du 17 timmar dygnet. Ja. Lite snällare djur också än sengångar. Sengångar är väl snälla? Men de är ju jättedumma. Okej, då är det inga... Vad finns det med? Nej, du valt sengångar. Så men det kanske inte varit så bra djur då? Nej, det var det inte. Men det får du leva med nu. Brunbjörn. En brunbjörn också. Nu är jag fet också tydligen. Oh my god, vad svettig under den här jävla påsen också. Ja, det andas inte alls. Nej. Sengången Sebastian. Då tänker jag på den sengången i Zootopia. Heter inte den Sebastian? Jag vet inte. Uppe, lite högre upp. Där ja, lite längre ut. Alltså framåt. Lite högre upp. Lite högre upp. Där. Vad skulle ni säga att vi är för djur? Det är också intressant att veta. Elefant! Nockenrotta! Vad brukar ni spela? Spelar ni några spel tillsammans? Jag spelar just nu med CS. Men annars brukar det vara mycket WoW och Dota också. Det är typ de tre spelen jag varierar på. Vad spelar du? Just nu är jag inne i en liten Sims-period. Så jag spelar The Sims 4. Jag spelar mycket Valorant. Det är så vi tillsammans med. Ja. Och sen utöver det så tycker jag om Stardew Valley. Vi har inte spelat på 4 månader. Jag tycker om Fortnite. Men det har jag heller inte spelat på 4 månader. Nej, för förra var dåligt för med vapen. Ja, jag gillar inte förra... Vad heter det? Förra säsongen. Och vad vi spelar tillsammans. Vi spelar Lego Star Wars ibland, tillsammans. Fortnite ibland. Jag har fått Tova att spela lite Dota. Nu vibrerar det där borta. Nu var det Snapchat kanske, jag vet inte. Så jag inte riktigt varför. Vadå, väntar du på något meddelande från någon eller? Ja, min flickvän. Hon undrar hur det går med... med håret. Ja, och jag sa send boobs and vagina. Så det är lite jobbigt, jag kan inte se dem nu. Nej. Men tänk om du tittar, kan du förklara då? Ja. Vilken färg har du nu? Nu är det gult. Vi ska färga Sebbes skägg också lite. Det ska jag... Så, det ska bli ungefär samma färg som mina ögonbryn. Men nu är det väldigt rött. Vi tänker att det ser inte så snyggt ut med rött skägg om håret är väldigt kallt. Vad gör vi om det blir dåligt? Då använder mössa. Så här ser det ut just nu. Allt är säkert i den snygga outfiten. Typ så här 10 minuter tror jag vi skulle låta det sitta. Som ni ser är det redan väldigt ljust. Så jag tror inte det behövs jättemycket mer. Sen så... ska jag använda för att tona håret. Så jag har den här och den här. Denna kanske jag tror att vilken den... Vilken är vit? Vilken är lila nu? Jag tror att denna kommer nog bli ganska lila. Mm. Den är mer gråaktig. Den är mer lila. Så vi testar den. Lila blir coolare va? Ja, du ville ju ha det. Ja, men det låter coolt. Jag tänkte att jag ska göra typ så här en test... testslinga bara för att se hur det blir. Så jag bara lägger ut på ett ställe och ser hur det blir. För att det var ett ställe i nacken också som jag behöver lägga på lite mer blekning på för jag såg att jag hade missat lite där. Men jag blandar bara tonern med vätepeloxid. Den här är 4%-ig. Jag bara blandar så här lite så att jag bara har att lägga ut precis på ett ställe. Nu ser jag helt galen nu. Och du har bytt redan färg. Du ser ju som ett jävla experiment också. Ja. Du är min försökskanin. Ni skulle ha hört henne innan när vi var på gymmet. Då tror hon att jag var hennes slav. Hon glömde lägga ner skorna i gymväskan.
Och så bara tittar på mig och bara öppnar den. Du hade ju stängt den innan jag hann lägga ner den. Jag trodde du hade lagt ner den. Jag hade inte ens hunnit ta av dem från mitt... Nej, nej. Hon hade gjort allting förutom ta av sig skorna. Vi får smörja in där sen. Är du väldigt irriterad? Ja. Det blir mörkare när man lägger i detta. Alltså det blir ju typ så här, vad ska man säga, mörk, lila... mörk, lila, grått. Mörk, lila, grått. Då är det inte så här på vitt. Nej. Nej. Men det, alltså så här, efter du tvättar det så går det ur mer och mer. Och det går ur ganska lätt. Vad blir det för färg då då? Men då blir det mer åt det vita hållet ju. Ja. Okej. Okay. Först och främst, Carina, redo. Bara det blir en cool färg. Liksom. Och det är inte lila, utan grått lila då. Ja, grå lila. Ja, det är okej. Okay. Sitter du och visar brösten på YouTube? Ja. Men det är väl okej, okay, Jamma, eller? Finns det något speciellt som ni vill uppleva tillsammans? Vi har lite grejer på bucket list. Jag tänkte där, jag bara, jag tror inte, eller jag vet inte. Men vi har ju bucket list grejer. Jaha. Eller det är inte vi har inte skrivit på en lista. Vi vill åka till USA. Det är planen nästa år, så jag har börjat spara nu. Jag ska spara ju på 70 000 till slutet på det här året. Och sen, så vill vi också åka till Asien. Framåt. Inte riktigt bestämt på det kanske. Annars så är vi rätt easy going skulle jag säga. Vår största drömmål just nu är att det här ska bli värdelöst. Det här var man inte göra så jättenoga. Nej, jag känner det, för du kastar i ansiktet på mig nu. Kommer jag över här sidan. Har du förhållit tempo nu? Ja. Men det är väl våra drömmål då? Ja, jag kommer inte att glömma att jag med direkt. Som jag känner att... Vi är lite tråkiga människor så här, vi tittar inte så framåt. Vi har väl heller inte direkt något så här speciellt som vi så här... Nej, jag har aldrig haft något så. Något jag velat uppnå i mitt liv. Faktiskt, om jag ska vara helt ärlig, jag har mest bara glidit med. Jo, jag har ju! Jag ska förhoppningsvis åka på The International. Men det var saker vi ville uppleva tillsammans. Ja, men det här är mycket viktigare. Okej. Okay. För det ska vara i Köpenhamn i år. Och det är ju sån här, den största turneringen i Dota som vi har en gång per år. Så där kanske Tova ska med. Ja, om du inte får med dig. Om jag inte har någon annan som hade tyckt det var roligare. Ja, så följer jag med som stöd. Jag tror det här blir jättesnyggt, Sebastian. Tror du? Ja, det börjar se riktigt coolt ut nu. Ja, nej, så det, jag vill bara att det ska vara coolt. Jag vill verka lite cool, alltså. Jag är ganska töntig av mig. Så. Men då tar vi skägget efteråt. Ja, det får vi göra. För nu måste jag typ in och duscha strax. Ja, jag tror nu jämnar ut sig nu också med det stället där det var lite... Mörkt. Mörkare. Ja. Det kan ju bli lite mörkare nu också, för då håller det ju längre. Alltså så här, du, varje gång du tvättar håret försvinner det ju. Ja. Så om det är lite mörkt, man gör det lite mörkare, så håller det ju... Lite längre. Ja. Mm. Om man ska göra det blått, då är det samma sak, eller? Först bleka det och sen så färga med blått då. Ja. Jag håller på att blanda ihop färgen till skägget. Och det är bara så här ögonbrynsfärg. Det här ser ut som du gjorde precis efter väldigt klippt. Alltså, Tom. Vi ska inte låta det sitta jättelänge, för då kommer det bli jättemörkt. Har du något mer hår du vill ha färgat? Här har vi det. Snyggt, snyggt. Då har ni hårt också. Det är exakt samma färg som då innan vi började färga det. Lite ljusare kanske, men det är varken vitt, grått eller lila. Det här är en jättebra bonding experience. För par? Ja. Det är typ lite kallare. Ja. Men vi kan inte ha i det för länge, för då blir det alldeles för mörkt och då ser det ju konstigt ut. Ja, mustaschen ser sjukt mycket mer. Ja, det ser bra ut. Jag tänkte inte jag hade så mycket mustasch, men det hade jag. Nu ska vi styla håret och fanna det så att vi kan se exakt hur det blev innan vi bedömer. Det är någon som tycker jag varit lite hård. Jag kanske var lite hård. Men när jag gick ut genom duschen så såg det ut precis som det brukar. Den luktar som någon äppelsida eller något. Det är ju mer gråaktigt än vad det var innan. Ja. Men det är alltså typ så här mörkhetsgrad. Så det är lite ljusare, men ja. Det är typ samma som innan. Men... Men det kommer ju, alltså toningen kommer ju gå ut varje gång du tvättar håret, så det kommer ju upplevas ljusare sen. Mm. Och sen inför ditt nästa besök så bleker vi längderna en gång till. Ja. Och touchar upp rötterna. Mm. Så kommer det ju, och så ska jag inte låta tonen sitta i lika länge då. Så att du liksom tycker det är ljust. Ja. Redan från början. Mm. Det låter som en riktig frisör här.
Så tror jag att du kommer bli väldigt nöjd nästa gång. Ser du dig själv? Nej! Nej, får du inga glasögon? Man får inga glasögon, det är jättedumt när man är blind. Det är exakt samma färg. Nej! Nej, det är lite ljusare. Ja, lite ljusare. Det är ingen som kommer tro att jag har färg. Det är en spånda. Sätta på där solen. Där syns det faktiskt. Ja. Det alltså, när solen så träffade så såg det mycket ljusare ut. Och sen som sagt så leker vi en gång till där, nästa gång. Nästa gång. Så blir det ännu ljusare. Mm. Men vi heller inte göra för mycket på en gång, för jag vill inte... Alltså det är ju fortfarande jättemjukt och skönt och sånt här. Ja. Jag vill ju inte att det ska ramla av. Nej. Det var det. Kul, ni ville följa med på den här resan. Den här extrema, stora... Den här sjuka förvandlingen av mitt hår. Galet. Ja, tänk, alltså det var blont innan och nu är det... Blont. Det får vara allt för videon. Den här gången. Tack för då. Hejdå.